Godmorgon internet! Och en sak idag ska egentligen inte handla om någonting alls idag. Jag måste till och med viska så att jag inte väcker kära hustrun. Det är nämligen den 28 november idag och för tio år sedan så gifte vi oss här i New York. Idag ska vi fira det eh, och eh, ja, det finns mycket man skulle kunna berätta om det. Jag tänkte inte göra det, jag tänkte bara skicka iväg dig med ett litet tips. Eh, här i New York och i USA överhuvudtaget, eller på resande fot kan man säga, så blir det väldigt, väldigt uppenbart hur viktig karttjänsten är i din mobiltelefon. Och Google Maps har blivit riktigt, riktigt bra. Så ta en stund idag och googla upp en artikel eller två eller tre som handlar om allt det som du inte visste att du kunde göra med Google Maps. Du kommer att bli överraskad. Jag ska också bjuda på mitt allra bästa power tips själv och det är så här att om du, istället för när du skriver in en, en gataadress i Sverige, så istället för att du skriver Skansgatan 1 eller Drottninggatan 125 så börjar du med att skriva numret och då kommer den att hjälpa dig med auto complete av gatunamnet på ett mycket smidigare sätt. Så att istället för för skriva Drottninggatan 125 så börjar du med att skriva 125 DRO och sen kommer den en liten detalj. Men för mig som använder Google Maps ett par hundra gånger om dagen så är det otroligt effektivt och det kommer det säkert vara för dig också. Men framförallt se nu till att googla tag på en, en artikel om, om, om kraften i Google Maps och fascineras och förundras över att vi idag har tillgång till en sån underbar tjänst i vår mobiltelefon. Eh, och ett tips till förresten, jag vet att jag har pratat om det här innan man att hålla koll på Googles uppköp och de företagen de köper upp och, och investerar i. Eh, och det är så roligt för att om man backar tillbaka i tiden där så kan man se ungefär 18 månader innan de lanserade Google Maps så kan man se på deras uppköp att nu var det på gång. Eh, vi skulle kunna prata en hel vecka om allting som vi kan lära av Google Maps, men det har vi inte tid med. För nu ska jag snart gå ner och, och köpa lite kaffe och croissant. och så ska jag väcka hustrun och sen så börjar vi med en lunch på The Boathouse och sen så blir det middag ikväll på Aquavita. En dag i kärlekens tecken. Det kan vi väl önska dig också. Det här var En sak idag om jag kommer göra mig Lite annorlunda idag. Vi ses imorgon istället. Ha det bra, hej.